Heil das nicht. Det ugla. Ugla? Är det spel då? Kan du nog göra något? Du kan göra en... Är det pärlor? Ha? Nej, du ska sätta lite sådana på pappret. Tror du det? Nej, nej. Ugla. Ja, men du, du kan göra en ugla som vi kan sitta på en tavla. Sen kan du göra sådana grejer. Det är en fin där bak. Och en stagation.